363 en datorships för 12 000 kronor. Datorn beräknas minska i värde med 25% per år de kommande åren. Ställ upp en funktion som beskriver datorns värde i kronor efter x år. Bestäm grafiskt hur många år det tar innan datorns värde har halverats. Okej. Så har vi... Vad säger jag? Okej, då har vi 12 000. Multiplicerar med 0,75. Därför den minskar med 25. Så har vi förändringsfaktor 0,75. Och på ett del x. Det är det första. Och den andra skulle vara halvare, som alltså var 6 000. Så vi kollar. Draw. Vi får ingen, så tar vi zoom. Och sen tar vi auto. Och vi får hoppas att det kommer. Och sen tar vi zoom in, så det blir lite större kanske. Lite där. Kommer där också. Om ni vill en gång till, så zoom och sen in x, så kommer det. Så blir det lättare för er att se. Där, nu kommer det. Så. Så. Så har vi gissel. Hur många år är det? FM igen. Där. Det tar, oj, bara 2,4 år. Kära nån. Ja. Så är det när man köper elektronik.